då var det onsdag den 16 februari. Då står vi ute här på Svartmarken och här är det full aktivitet. Här är det folk i bulka och sig och så köjte lägga om några telefondata och kabel. Och bort på där är det ut med järnbitar och chefer. Det är med röd hjälm. Det är ju formen och uppover. Det är allt. Vindfullt här på Svartmarken idag. Små gullgalen. Här kommer det en liten bulkar. Ja, det var en lite större grej för det också. Jag tänker att stånd för allt kommer förbi. Ja. Ja. Och på översidan här är det ju i full gång med. Det är bra, det tar väck nog en mur och några grejer. Muren är inte in till järnmannelinjen. Där går vaktman ifrån NSB, han blir orange. Han har full kontroll här. Här har varit några förvecklingar. Det var en kabel som dyckade upp, så de måste lägga om kabeln till telefon och datatrafik till Hordland vis. Plötsligt var jag umärkad och kom upp, så